Torvald Einarsen, yes, i Mundersak så stannar vi åter här att han har en attatta final och sammanlagt med Rojev och det blir förstått där. Hur ser känslan nu? Det är jävla vi har brått om. Det är att det är länge jag kommer att vi hade inte spalt det gott i det som vi gör det här. Vi skulle ha gjort det nu i år. Vi hade fyra set på det här och sista set någon. Vi spelade, vi kom gott efter tre set i det här, men jag hade att fjärde set, jag vet inte, vi spelade inte gott in i set nu, inte i år. Vær det så løs at det er jo så vær bare lenker og drikker, han setter på inn i kjøttet med det. Ja, det får ikke så ut til at vi bruker noen snakker som venner. Vi var jo trøyte, men jeg hadde jo ikke brukt oss som spennende, det var lukket trøyte så vidt, men nei, jeg tar vunnet lukket av. Ja, Silvor og i Steppekampisene, Silvor og Landskampisene, alt i alt, hva sier du til det? Nei, det er ångat og godt. I fjør, det var samme fjør, vi ikke Silvor i Bavon, og vi sätter också mål i år att vi ska börja komma i semifinalerna och FM, men fast jag vet inte, jag vill inte tappa båda finalerna till Real Skåfans. Det är vi området. Jag måste säga att det här har haft smällan här upp nu i några år, så hur ser det ut i framtiden, Jadagon? Jag vet inte hur ser det ut i framtiden. Jag har inte så öle när jag inte drömt om allt det, men framtiden jag kunde så här bättre ut i Bjärsarhjort än jag månade på det. Det är det flera som är en god i lugga, va? Ja, så det är inte det. Jag är inne i kameran, men det vill jag inte. Tack för det. Tack.